Ja, hallå där och hjärtligt välkomna ska ni vara till... Tjenare! Tja! Garry's Mods läskigaste banor. Någon jävla del, inte fan vet jag vilken del det är. Jo, nu ska vi, och det är ju Halloween idag, så vi tänkte vi drar ett skräckmaraton. David, jag är rädd. Jag är också rädd, jag är så jävla rädd. Okej. Här har vi då en bana som heter... Vad heter den? Hellscream! Nej. Vad fan säger du? Hellsresort! Ja, precis. Okej, ska jag läsa storyn så läser du mission och så läser jag rules. Okej. Get ready då, här kommer story. Story. You and your friends are on a trip and your car engine stops. You go to a resort for shelter. The doors lock behind you and you know you must escape! Nu är det din tur. Your mission is to escape the resort. The first objective is to break 5 crosses and then to escape from the resort. Rules. Do not noclip unless you're stuck. Use crowbar and flashlight only. Men vi är män, vi kör RPG! Oh, jävla. Vänta. Ja. Aj. Jag tror jag råkar trycka på. Okej. Okay. Ja, då kör vi. Läskigt. Jag är rädd. Jag är också rädd. Öka volymen lite. Ja, jag spelar in. Spelar du in? Ja, okay. Ja, men vi använder kamera då. För det är det mest creepy man kan ha. Tja. Vi är här för att vara så här spökfotografer också. Det är, vet du, vår hemliga agenda. Vi är spökfotografer. Vi ska få... Oh, kolla en dörr uppe. Kan du ta dörren? Oh, nice. Du får gå först. Oh, kolla. Här är ju bilden på FI och Alex. Såg du det? Där. Jag ser. Men... Oj, vad du blixtrar. Nej, men såg du skuggan? Nej. Det var en skugga som plopp, så här blinkade till framför mig. Här inne var det lite läskigt. Åh nej, fy fan, nu blir jag rädd. Typ händer det någonting här. Ska detta vara en RT-screen eller har han typ sabbat den? Ja, vi kan sätta upp vår egen, ska vi göra det? Nej, palla. Ja, det är fan sant. Här är en dörr uppe. Det finns ändå inte RT-kamera. Fan, vad dåligt. Jaha, så jag ska gå in först då? Ja. Fuck you. Du hittar inget. Nej, vänta, vad är det som låter? Jag stick av GM-ljudet typ. Men gör inte det, det är ju fan, det blir ju inte läskigt. Ska vi sätta på det? Jävlar, nu var det högt. Ska vi sätta på det? Kör nu. What the fuck? Den var inte så när vi gick in, va? Fan vad det så lät där. Det var jag som trampade på den. Jaha. Kolla, det är helt trasat här. Va? What the fuck? Jävla didgeridoo typ. Okej. Okay. Vi får nog klippa bort detta. jag sänkte ljudet. Ja, jag gör det. Broom 729, fuck no. Ja, det var låst ändå. Ja, okej. 1-6 då. 1-6 då. Okej, okay. Öppnar du dörren? Ja, vänta. Fuck ass! Jag sa ju... Fucking hell! Du vet, jag visste att den skulle komma. Och därför jag satt på den. Vänta. Är det jag som har stängt av gravitationen eller ska det vara så? Vadå? Det ska vara så, kolla. Alltså det är inte vi som har gjort det här. De svävar av sig själva.
Vad för någonting? Det är lådan som sprängdes. Ja, det var en, ett spöke troligtvis. En poltergeist. Okej, du får fan gå in först. Det verkar inte vara någonting. Men där då? Ja, ja. Mm. Här har du en madrass, kolla. Kolla vad spöklikt. Det är madrass i marken. Och jag, what the fuck? Jag blev fan rädd när dörren öppnade. Åh! Är det? Du andades i micken så det lät som någon typ skrek i micken. Fucking hell! What's with all these jump scares? Har vi varit här inne? Jag vet inte, du får gå och kolla. Nej. Håll min hand av. Ska det vara så här i typ 9 rum nu? Hej då. Va? Stäng inte här. Jag fick det ju för att du skrämde mig med den där dörren. Nej! Fuck! Fan heller. Jävla kolla radio! Det låter från den. Fuck. Nej jävlar, det är ett pentagram. Vänta, jag sitter fast. Det är ett pentagram på. Nej, det är inte alls, det är inte alls ett pentagram där. Creepy. Filma in bakom mig. Stäng av den här jävlar. Nej, nej, sluta. Seriöst, seriöst. Alltså jag klarar fan inte av pentagram och sånt. Jag är så jävla rädd för demoner och sån skit. Tror du att jag är det då? Om jag ligger och gråter varje natt för att jag är rädd för det. Håll käften. Nej. Jag vågar inte. Okej, om du går bak. What the fuck? Shit. Kolla på de här spikarna. Okej, jag är Satan. Ja. Det är någon som har dött här, kolla. Det känns som vi är sådana här crime scene investigators typ. Wow, kolla. Någon jävla har varit inne och taggat. Fan vad jag var det. Okej, okay, jag har gått in i västrum hittills så du får du gå in först. Okej. Okay. Va? Nej, inte didgeridoos igen. Jag hatar didgeridoos. Nej, fuck that shit. Fan vad lättad jag blev alltså. Jag tror det skulle komma till en screamer. Ja, man. Fan. Vad är det där inne? What the fuck? What the freaking fuck? Vänta, jag måste ta ett foto på det där. Det var lite läskigt. Ja. Lägger upp de läskigaste bilderna i slutet. Ja. Jävla Jogscast penisar gjorde exakt det vi tänkte göra. Aj! Det är el, den där. Så rör inte den. Den är farlig. Jävla Jogscast. Ja. Måste stänga av elen på något sätt då. Ja. Jag vågar inte. En död man då. Nej men shit. Shit. What the fuck? Jag tänkte precis att det var när man tjena. Så jag kommer bli spett ur sängen. Fan vad mysigt om man såhär ligger och sover så. Ett tomt rum. Fuck this. Vad händer? Gud, det kommer jävla spöke och typ kasta sig mot dig. Och här är en massa plywood. Mm, plywood. Fast den var inte lika läskig som de andra, för det var inget läskigt ljud med det. Oh my god, kolla på det här fotot. Jag kommer fan inte in. Kolla. Ser du fotot där? Det är en liten pojke.
Gör ju inte det. What the fuck? Nej, vad läskigt. Fucking hell. Jag skulle kunna svära på att jag såg en sån lampa som, alltså, när du lyser så här med din lampa, fast utanför datorn, typ på min vägg. Jag börjar fan bli typ hallucinerad nu. Men du, ja? Vet du vad? Nej. Jag tyckte precis att den här väggen gick in en bra bit och sen kom det tillbaka. No way. Du får gå in där. Vad är det där inne? Jag vågar fan inte. En flicka. Här, kolla. Det är combines. Fan vilka fina combines. Nej fan. Akta dig nu. Fan vad skevt det här är. Jag hatar sånt här. What the fuck? Satan vill verkligen inte oss väl alltså. Nej. Varför bra? Oh my god, det är ett pentagram där inne. Och ett kors. Vi måste förstöra korsen. Okej, okay. I am Satan. I am Satan. Fan att du inte kunde ha någon annan, att du inte kunde ha din vanliga playmodell alltså. Ja, det är synd. Bad. Vänta, en sekund. Okej, okay, då tar jag en raggardusch i handfatet. Nej, jag ska sätta mig och skita. Så bara... Nej, du missar ju fan. Skit. Fel ställe. Okej, okay, nu drar vi vidare. Och Sven, nu kommer det komma en jumpscare här. Nu är vi på väg tillbaka. Men... Flö. Flö, det är fula fan. Okej. Okay. Var ett rum vi inte kunde komma in i, va? Jag kommer fan inte ihåg. Har vi sökt... Nej, men vi har ju pajat korset. Ja. Så nu ska vi till rum nästa. 7-9. Nej, det är låst. Hä? 1-6. Men vi kollar här borta. Där är en dörr vi inte varit inne i. Storage. Ja, det här ser ju verkligen säkert ut. Vad står det? Det är ett pentagram med massa kors där inne. Vad står det? Break the devil's crosses. Fuck, vad läskigt det här är. Va? Va? Shit. Dog du? Jag dog. Oh my god. Vilka dödslådor. Jag vill inte dö. Han var smart, jag kände mig som sprang ut därifrån. Jag tror jag har sabbat gravitationen. Det är därför det flyger runt massa brädor. Men det blir faktiskt läskigare av det, tycker jag. Ja. Ey, dude. Ja? Pussar. Ser du? Va? Pussen? Ja, vi ska vi måste bygga ett en trappa upp till dit upp. Så förstör inga lådor. Nej, men jag, det var inte meningen. Jag fick på E. Så bara sprängdes den. Här har vi en sån blån. Ja. Det är bra. Det kommer säkert vara en så jävla äcklig screamer där uppe, jag känner det på mig alltså. Ja, det kommer det till 100%. Fan David, varför skulle du köra den här? Alltså jag tror inte att det skulle vara så jävla läskig, jag menar... Men så fort du har någonting med jävlen att göra så är det jävligt läskigt. Erkänn, det blir allting typ 100 gånger läskigare. Jag hatar jävlen. Vänta, men... Hur fan är det som stör det här? Fast man inte är kristen eller något sådär så ja. Är man så jävla rädd ändå. Erkänn. Du behöver en till låda där uppe. Så. Okej, okay, vem ska gå först då? Jag tror jag vet vem det kommer bli. Varsågod. Ja. För att du är så fruktansvärt feg. Ja. Jag också, men... Fan. Va? Okej, detta var inget ventilationsschakt. Okej. Det var lättande. No, men det är ett pentagram back. Här inne. No turning back now.
Friend? Vänta, jag kommer också upp. Fy fan vad jag blev glad över att det inte var ett ventilationsschakt. Ja, fy fan. Okej. Okay. Ah! Korridorer. Okej, okay, det är ett kors där. Kom det fram något när du sköt det? Nej, inte vad jag vet. Det bara var någon som skrek. Ja, vi hittade ett kors i alla fall. Okej, okay, jag tror att vi måste hitta en nyckel för att komma in i 7-9. Oh, what the fuck was that? Jag svär, det var typ en advisor där. Jag såg en. Alltså du, jag litar inte på det här rummet alltså. Åh, dubstep. Åh, alla läskiga hus spelar dubstep.